Tjena kära språkinlärare. Klockan närmar sig hämtningstid på en livlig förskola i Sverige. Barnen håller på med de sista lekarna för dagen och föräldrarna börjar droppa in. En av dem är Elina som ska hämta sin 4-åriga son, Leo. Hon möter en av Leos barnskötare, Sara, vid dörren till avdelningen. Efteråt kan du gå med i vår telegramkanal, länken finns under videon, och svara på flervalsfrågor om denna lektion för att öva ännu mer. Nu kör vi! Hej Sara, är Leo redo att gå hem? Hej Elina! Ja, absolut. Han sitter och ritar vid bordet just nu. Ska bara hjälpa honom att packa ihop sina grejer. Hur har din dag varit då? Jo, det har rullat på. Ganska stressigt på jobbet idag faktiskt. Aha, jag känner igen det där. Men nu är det ju helg snart. Skönt, va? Verkligen! Vi ser fram emot att bara ta det lugnt. Hur har Leo haft det idag då? Någonting kul han har gjort? Han har haft en superbra dag. På förmiddagen var vi ute i skogen och letade efter vårtecken. Det tyckte han var jättespännande. Och sen på samlingen pratade vi om bokstaven L. Och han var jätteduktig på att komma på ord som börjar på L. Åh, vad roligt. Han älskar ju att vara ute. Och bokstäver är han också inne i just nu. Ja, han är så nyfiken och lär sig snabbt. Han lekte jättebra med de andra barnen också idag, speciellt med Noah i lekhörnan. De byggde något jättekonstigt legotorn tillsammans. Hahaha! Ja, de två brukar ju hitta på bus. Har han ätit ordentligt idag då? Han kan vara lite petig ibland. Jajamän, han har ätit som en liten varg. Både lunchen och melliset gick ner utan problem. Han verkade extra hungrig idag. Vad bra. Då kanske han sover gott sen också. Har det varit något annat jag behöver veta? Någonting särskilt som hänt? Nej, inget speciellt faktiskt. En lugn och fin dag överlag. Han var lite ledsen en stund när kompisen gick hem, men det gick över snabbt när vi började pyssla. Okej, bra att veta. Ja, det är ju alltid lite jobbigt när någon kompis säger hej då. Men han brukar komma över det fort. Precis, här kommer han nu. Hej Leo, nu är mamma här. Mamma, vi har ritat en drake. Vill du se? Åh, vad fin. Den ska vi sätta upp hemma. Tack för idag, Sara. Tack själv. Trevlig helg till er. Detsamma. Hej då. Hej då, Sara. Hej då. Lyssna igen för att anteckna nya ord och öva senare. Hej, Sara. Är Leo redo att gå hem? Hej Elina! Ja, absolut. Han sitter och ritar vid bordet just nu. Ska bara hjälpa honom att packa ihop sina grejer. Hur har din dag varit då? Jo, det har rullat på. Ganska stressigt på jobbet idag faktiskt. Aha, jag känner igen det där. Men nu är det ju helg snart. Skönt, va? Verkligen! Vi ser fram emot att bara ta det lugnt. Hur har Leo haft det idag då? Någonting kul han har gjort? Han har haft en superbra dag. På förmiddagen var vi ute i skogen och letade efter vårtecken. Det tyckte han var jättespännande. Och sen på samlingen pratade vi om bokstaven L.
och han var jätteduktig på att komma på ord som börjar på L. Åh, vad roligt. Han älskar ju att vara ute. Och bokstäver är han också inne i just nu. Ja, han är så nyfiken och lär sig snabbt. Han lekte jättebra med de andra barnen också idag, speciellt med Noah i lekhörnan. De byggde något jättekonstigt legotorn tillsammans. Ja, de två brukar ju hitta på bus. Har han ätit ordentligt idag då? Han kan vara lite petig ibland. Jajamän, han har ätit som en liten varg. Både lunchen och melliset gick ner utan problem. Han verkade extra hungrig idag. Vad bra. Då kanske han sover gott sen också. Har det varit något annat jag behöver veta? Någonting särskilt som hänt? Nej, inget speciellt faktiskt. En lugn och fin dag överlag. Han var lite ledsen en stund när kompisen gick hem, men det gick över snabbt när vi började pyssla. Okej, bra att veta. Ja, det är ju alltid lite jobbigt när någon kompis säger hej då. Men han brukar komma över det fort. Precis, här kommer han nu. Hej Leo, nu är mamma här. Mamma, vi har ritat en drake. Vill du se? Åh, vad fin. Den ska vi sätta upp hemma. Tack för idag, Sara. Tack själv. Trevlig helg till er. Detsamma. Hej då. Hej då, Sara. Hej då. Hoppas att du har lärt dig mycket av samtalet. Glöm inte att kommentera nya ord som du har lärt dig idag. Gilla och dela om du vill fler samtal på svenska. Okej, fantastiska tittare. Innan ni går vidare, låt mig berätta om något riktigt coolt här på YouTube. Det kallas Super Thanks. Det är ett sätt att visa extra kärlek och stöd till kanalen och det är enkelt att använda. Vill du visa extra kärlek och stöd till oss? Då, tryck på den lilla Super Thanks-knappen precis nedanför videon och stötta oss hur mycket som helst du vill. Det är som att ge oss en high five direkt genom skärmen. Genom att använda Super Thanks hjälper du till att göra det möjligt för oss att skapa ännu bättre innehåll för er alla. Så om du gillar vad du ser och du vill se mer av det, varför inte ge oss ett Super Thanks? Tack så mycket för ert stöd på förhand. Ni är de bästa och jag uppskattar varje liten gest av stöd från er. Innan vi avslutar vill jag påminna er om att glömma inte att gilla den här videon om ni har lärt er något nytt idag. Dela den med era vänner om ni tror att de skulle ha nytta av det här. Och självklart prenumerera på kanalen så att ni inte missar kommande lärorika lektioner. Tack för att ni tittade och vi ses snart igen på vår nästa svenska lektion.